Ja. Nu ska vi börja. Vi ska smygstarta lite, för man har kanske funderat på lite saker här. Alltså det kan ju vara som så att om man kanske satt här redan borta och funderade lite på den här arvshierarkin. Mm-hmm. Om det här, jag tänker så här, om det här bara är klasser i JavaScript. Mm. Vad hindrar mig från att typ ärva HTML-element och göra min egen? Kan man ju fundera på. Ja, och ingenting i princip. Nej, borde du inte. Det har vi ju sett i JavaScript, att vi kan ju ta och extend på en klass och göra våra egna. Och det här är faktiskt någonting som vi kan dra nytta av då. Vi kan nämligen skapa oss de här elementen själva. Man skulle kunna tänka sig att man skulle kunna göra så här då, va? Det verkar ju logiskt. Alltså att vi kör en new image element. Om jag ska skapa mig ett image element, varför skulle jag inte kunna göra new HTML image element? Ja, om det nu är en klass eller en typ där, så borde det övergå att göra. Ja. Pang. Vi gör det inte. Okay. Vi får ett konstigt meddelande som säger illegal constructor, vilket kanske gör att tro att den här har ingen konstruktor, eller vad är det som försiggår. Men bakom kulisserna så är det här en klass, den har en konstruktorfunktion. Men tanken med det här, att när vi ska börja jobba mot den här domen, så har vi ett annat API man ska använda, och då har helt enkelt de som har utvecklat det här sett till att den kastat undantag om man försöker anropa den här konstruktorn med hjälp av new. Så när vi skapar oss element i webbläsaren så gör vi inte det med new. Men det här som vi var inne på, att man skulle kunna ärva, ja, men det kan vi absolut göra, för det är faktiskt klasser. Hur ska vi göra då? Jo, i det här API:et så finns det färdiga funktioner för oss att använda när vi ska skapa element. Det här påminner ju lite då om egentligen den här factory design. Ja, faktiskt väldigt lite. Alltså att vi har en funktion vi måste anropa för att få ett sånt här HTML-element till oss, eller ett objekt då, för det är ju inget annat än en referens till ett sånt här image element. Så skriver vi document, då kommer vi, kan vi säga lite förut, åt det här DOM API:et som det heter då. Skriver vi document.createElement, img, alltså vad den här taggen heter, samma som vi skriver i HTML, då skapas det ett nytt sånt här image element och vi får en referens till det där, ett koppel till image elementet. Var hamnar det i domen då? Nej, det hamnar ingenstans i det här fallet. Man skulle kunna tro att det läggs sist eller något sånt där. Jag bara tänkte att det står dokument där. Precis. Nej, det blir ett löst element. Det ligger ingenstans. Mm. Det syns inte för användaren. Det påverkar inte renderingsträdet eller någonting. Det ligger och flyter. Den enda referensen som finns just nu är att vi har skrivit const image 2 där. Mm. Skulle vi tappa bort den där referensen, då försvinner det här objektet så småningom också. För det är ett objekt nu, det är inget element. Nej. Eller? Det står ju create element. Ja. Hur ska man tänka? Det är ett element. Ja. Men i JavaScript är det ett objekt. Ja. Okej, okay, det beror på vilka glasögon man har på sig när man tittar på det här. Och man kan kalla det en nod. Okej. <Okay. laughs> Ja. Vi ska väl försöka imorgon att reda ut de där begreppen lite tydligare. Men nu då? Då borde jag väl kunna göra sådär. Att jag vill köra en create element på någonting eget. Jaha. Mm. Och det kan ju. Ja, det där finns ju inte i alla fall My Custom. My Custom element det finns ju inte. Nej. Den finns inte på Entry C. Nej. Men det är faktiskt som så att vi kan skapa egna element. Vi kan i HTML gå in och skriva, tagga och så hitta på ett eget namn. Och så får vi en tagg som kommer dyka in i. Finns det inte nog med element? Ja, det finns ju många, men det finns ju oftast kanske inte just. Det kan ju vara som så att vi vill ha en, vad ska vi ta för exempel? Vi vill ha en landsflagga, bara för att det står i dokumentationen på i WTC. Sån här typ, längst upp på vår sida så vill vi kunna ha en switch som switchar mellan engelska och svenska. Mm. Så. Det elementet finns ju inte. Det finns ju en sån här language chooser i HTML. Mm. Nej, det är kanske inte gör det. Så då kanske vi vill skriva en sånt element så att vi kan återanvända och lägga in. Och det är nämligen det vi kommer att börja titta på. Det är ganska häftigt faktiskt att vi kan skapa våra egna HTML-element. För att göra det där, då behöver vi just det här. Vi behöver göra det här arvet som vi ser här vid sidan. Okay. Alltså vi behöver. Det här känner jag ju igen. Ja, precis. Ja. Vi behöver ärva HTML-element. Det går faktiskt att ärva. Ni kan ärva en image, men det är lite speciellt hur man gör det där. Men vi tittar på det enklaste fallet. Men alltså, skriver man det här i en enda fil som vi har gjort tidigare? Ja. Det står ingen export? Nej.
Varför gör du inte det? För det vet du bättre än mig. Jo då. Nej, men saken är den att vi skulle ju inte köra Neo på de här. Nej. Och skriver vi den här själv och inte lägger till en massa kod i konstruktorn för att kasta undantag om man anropar den här med Neo. Så om vi exporterar den här klassen, då finns det ju en risk att vi använder Neo på dem. Mm. Och då går vi inte rätt väg, utan alltid när vi skapar den här typen av egna HTML-element, då ska vi gå via Create Element här uppe. Så av den anledningen kan det vara ganska smart att inte exportera den här. Och det finns egentligen bara, om vi ska spinna vidare då på det här. Kommer. Nej, men jag bara tänkt på att det finns väl en omständighet där det skulle kunna vara intressant att exportera klassen. Om vi i sin tur skulle vilja ärva den ja, i men, en ny... Ja, men det är bara då. Ja, jag kan inte komma på något annat fall. För annars ska vi använda Create Element. Ja, precis. Saken är den att även om du ska ärva den så... Nej, då måste du exportera den, du vet. Jag kan inte påstå att jag har ärvt mina egna komponenter speciellt mycket. Det skulle kunna finnas någon anledning till det. Men vi kan bara titta på vad som händer här. Vi skapar en klass. Vi döper den till MyCustomElement. Den extender, den ärver HTML-element. Och sen har vi en konstruktor, lite grejer där. Det kommer vi till imorgon hur vi ska skriva där. Det är fine. Då har vi skapat en klass. Yep. Sen måste vi tala om för webbläsaren också att den här klassen vill vi nu ska finnas med och den ska få ett namn i vår elementlista. Och det är det vi gör här med custom elements. Det är ju lite rolig namngivning då. Mm. Där är det ju som så att det finns en massa element. Vi hade ju inte kunnat döpa den här till IMG eller vi har inte kunnat döpa den till head eller HTML eller någonting. Nej, det är väl inte så bra kanske. Analyserar vi alla element som finns i webbläsaren så kommer vi att se att alla element i webbläsaren saknar en sak och de saknar bindestreck. Ja, just det. Mm. Så då säger standarden att när vi skapar egna element så måste det finnas ett bindestreck med i namnet. Mm. Då vet vi att aldrig i framtiden så kommer webbläsaren att introducera. För det är ju risken här nu att om vi gör flags, vi gör vår fina element flags. Och sen i version 93 av Chrome så lägger man till en egen flags. Då kommer vi att få en namnkollision mellan det vi har gjort och det som finns numera i standarden. Men genom att använda då bindestreck i namnen så särskiljer vi det här. Okay. Så att alltid när vi skapar egna HTML-element så måste vi ha minst ett bindestreck. Ni får ha flera, men minst ett måste det finnas. Och det ser man ofta då att det särskiljer. Men däremot så kan vi inte ha, vi kan inte ha ett bindestreck i ett klassnamn, va? Mm. Så att där får vi köra med den här Pascal casing varianten och sen så när vi definar så får vi, alltså i princip så kan man säga att vi registrerar här vad vi gör på den här raden här nere. Det är att vi talar om för webbläsaren att hej, nu har vi ett custom element här som vi vill använda och vi vill att det ska användas med hjälp av att vi skriver sådär, att vårt element heter sådär. Så där har vi skrivit klasser hittills i den här kursen, men det här. Alltså den enda nyttan vi har ju av den här klassnamnet nu då, det är ju som gör den här define-historien. Mm. Och vad händer när man sen kopierar sin klass och så ska man göra en ny element? Jo, då glömmer man ändra vad klassen hette och så gör det hela tiden. Ja, och då finns det ju ett bättre sätt och det är ju att använda sig av något som heter anonyma klasser då. Mm. Vad vi gör här är att vi flyttar hela den här klassdeklarationen in till det andra argumentet till define. Så här. Och i princip samma sätt som när vi jobbar med anonyma funktioner. Alltså att vi behöver då inte namnge klassen. För klassen finns där och då och bara då. Och det här gör att man inte lockas att exportera. För det går inte att det göra det. Det går inte att göra det här nu. Nej. Vi kan inte skriva exports på den här. Så den här kommer bara leva inuti den här modulen. Och det är ganska ovanligt kan man tycka att vadå, vi laddar en modul men modulen exporterar ingenting. Mm. Hur ska vi då kunna använda den? Jo, för när den här koden körs då kommer den där raden här bredvid oss att ligga sist i den här modulen och då tala om för webbläsaren. Alltså man kan säga att vi exporterar det här genom att tala om för webbläsaren på det sättet att det här är en webbkomponent, kommer till vad det är. Eller i det här fallet ett custom element. Generellt sett så är det inte rekommenderat att man använder anonyma klasser. För att skulle den här koden ligga i en loop till exempel, så skulle den här klassen behöva genereras upp en gång för varje iteration i loopen. Men den här koden kommer ju bara köras en gång. Så att vi är ganska safe på det sättet. Det här är väl en bra modell att börja på om man vill börja skriva sina egna komponenter. Sen måste vi se hur vi fyller på dem här såklart också.
vad det här var, och jag nämnde väl det precis, att jag kallade det här för någonting, va? Jag kallade det för webbkomponenter. Ja. Mm. Och det här är ett namn som har seglat upp de senaste åren. Mm. Vad det här är som vi gjorde, det är custom element, alltså ett, vad säger man på svenska, ett påhittat element, ett egen påhittat element, ett egen definierat element. Alltså att vi kan skapa egna element. Och det där är egentligen vad man kallar en komponent. Mm. Det är bara det att man har då definierat lite löst vad en webbkomponent är för någonting. Har till och med fått en sån där fin liten logga. Jaha, och det finns lite, det har jag nog inte sett. Lite sådär. Det som vi ser här borta, det står Custom Elements, HTML Template, Shadow DOM och ES Modules. De där tre översta, Custom Elements, HTML Templates och Shadow DOM, det är det man brukar säga bygger upp en komponent. För vi kommer ju se, nu skapade vi bara en tomt HTML-element utan något innehåll. Vi måste ju börja fylla det här med innehåll och få den att göra saker, de här flaggorna eller vad det tänkas vara. Mm. Och för att göra det så behöver vi använda något som heter Shadow DOM och någonting som heter HTML Templates. Det kommer vi titta på imorgon, vad det där är. Så det är de tre delarna som skapar en webbkomponent? Ja, man brukar säga att det är det som skapar en webbkomponent. Sen i vissa fall så lägger man till ECMAScript-moduler också för det, som en del i det här pusslet för att göra det här på ett bra sätt. Och modulerna handlar kanske mer om det här att kunna ladda in externa moduler och sådär på ett snyggt sätt. För det är faktiskt så att vi kan ta moduler och ladda in. Kan inte visa det. Men man kan ta färdiga moduler som finns på webben och så kan vi bara tala om att ladda in den här modulen och sen använder vi den här nya HTML-elementet då i vår kod. Det är det som officiellt bygger upp det här som kallas webbkomponenter, och vi kommer väl att förespråka ganska hårt i den här kursen, och det är nog lite ovanligt tror jag, men vi kommer att förespråka ganska mycket att vi skriver webbkomponenter. Alltså, det är inte utan att man börjar fundera lite, nu vet jag inte vad du har för nästa bild, alltså webbkomponent och sådär, men finns det inte ramverk för sånt här? Ja, det kommer på nästa bild. Okay. Jag återkommer till det. Men absolut, alltså, webbkomponenter, det är en standard, det är en VTC, eller webbkomponenter är inte en VTC-standard. Det vi ser där borta, Custom Elements, HTML Templates, Shadow DOM och ES Modules, det är V3C-standarder. Mm. Med hjälp av att komponera de här standarderna kan vi bygga ett koncept som kallas webbkomponenter. Mm. Alltså separata delar i webbläsaren. Och vi kan ju då vi kan gå in på vilken webbsida som helst så kan vi börja identifiera komponenter här. Aha, vi har den här, måste jag ta något annat exempel. På GitLab så har vi en knapp där man kan se hur många merge requests som är öppna. Mm. Det skulle kunna vara en merge request knapp som håller reda på det där. Vi har den här clone-knappen, clone-grejen. Hela den biten skulle kunna vara en komponent, för den behöver vi återanvända på flera sidor. Alltså vi kan börja bygga våra egna tänka i webbsidor i form av isolerade komponenter. Mm. Och sen så kan vi, när vi bygger webbsidor, ta vår komponent och bara plugga in. Och det är väl det, de där symbolerna där uppe egentligen betyder då, att precis som vi har motorn i bakgrunden, att vi bygger våra kugghjul och sen så bara stoppar vi ihop dem med hjälp av HTML, mer eller mindre. Och sen så kan vi få det här att lira tillsammans då. Nu låter det väldigt enkelt, det är inte så enkelt i praktiken. Men... Och den här webbkomponentstandarden då, eller de här delarna vi har, Custom Elements, HTML-templates, de fungerar för att göra det här idag. Och det finns ett stöd idag. Däremot så fungerade det inte för 5 år sedan. Nej. Och för 5 år sedan så började det då byggas ramverk för att hjälpa till med det här. Jag ska säga det också, att även om det är de där 4 där borta som vi kanske räknar som webbkomponenter, så ser ni här runt Mats här så har vi Doom API, PWA, File API, Async Await Closures, Workers. Det här är koncept vi kommer att introducera i kursen. Mm. Och det här är liksom tekniker vi behöver använda i våra komponenter för att kunna göra det vi vill. Till exempel... Ja, men det kan man väl säga också, de här grejerna som står här runt omkring, det är väl grejer som inte... Så som vi använder även när vi inte jobbar med webbkomponenter. Absolut. Men vi kommer att fylla våra komponenter med de här. Mm. Vi kommer att försöka att genom att bygga komponenter så blir det... För om vi ska ta en kritik som har varit i den här kursen tidigare år, så har det varit att det har varit lite svårt och... Man känner inte att man... Lite som kanske vissa har upplevt redan i JavaScript, att det är lite lösa... Man kan göra allting på så många olika sätt. Nu har vi varit tydligare för er att säga att men vi gör med klassyntaxen. Så här skriver vi klasser. På samma sätt kommer vi säga att vi skriver komponenter. Och då får vi liksom en hjälp att rama in vår kod. Mm. Som vi har upplevt är väldigt, väldigt hjälpsam. Jag har ju inte den bakgrunden, att jag kommer ju inte från webbprogrammerarsidan. Utan jag kommer ju från desktoputvecklarsidan. Och liksom där
klart och tydliga ramverk och var lätt att hålla koll på saker och ting. Men sen när man kom in i JavaScript, man kunde göra allting. Ja. Ja. Jag hade ingen struktur på något sätt. Ja. Jag hade jättesvårt att lära mig det här inledningsvis. Men så fort som vi började organisera saker och ting med hjälp av webbkomponenter och sånt. Mm. Mm. Och så upplever vi väl att tidigare årskullar höll på att säga, som har kommit i kontakt med webbkomponenter. Det har blivit väldigt mycket bättre kvalitet på de applikationerna. Ja. Och i mångt och mycket kan man ju nästan säga att vi har redan börjat fundera på det här, i och med att vi har funderat på klasser. Mm. Alltså om vi tittar på den här 3D-examinationsuppgiften till exempel med kortlek och så vidare. Ja, men då kanske det är som så att en kortlek är en komponent om man visuellt ska visa upp den här på en webbplats till exempel. Så att vi kan nog hitta, och ett kort kanske är en komponent som vi lägger i en kortlek till exempel. Så vi kommer nästan kan man säga bygga vidare på de där bitarna. Men ramverk nämnde du. Oj då, där har jag glömt en grej, men det får väl klara sig. Det här var en bild som jag hittade, har cirkulerat i lite artiklar och så har jag gjort om den lite. Den kanske syns lite dåligt i bakgrunden där nu. Men det är ju den här evolutions... Jaha, nu ser jag att det är några svarta gubbar. Ja, evolutionsbilden här då på att man började som... ja, hur evolutionen har gått helt enkelt. Och när vi började då för 20 år sedan, ja men då var det ju JavaScript som var det man använde när man skulle göra någonting på webben. Men då handlade det ju inte om att skriva applikationer, utan då handlade det om att få text att rulla eller saker att blinka. Eller, alltså det var väldigt, väldigt, väldigt små, enkla delar man använde JavaScript till. Validera formulär. Validera formulär. Ja, det var väl ungefär det man kunde som seriös applikation göra. När vi validerade formulär så upptäckte man att det saknades massvis med tekniker. Och då kom ju jQuery som ett bibliotek in och hjälpte till med alla de här sakerna som var så himla svåra att göra i JavaScript och som krävde att man skrev massvis med kod. Men med jQuery så fick vi ett bibliotek som underlättade något fruktansvärt. Mm. Sen visade det sig att V3C är ju inte dummare än att de tittar på vad som används och tittade väldigt mycket på jQuery och implementerade det här så småningom i standarden. Och har väl gjort att jQuery idag kanske inte är det, så det jag en gång använde jQuery mycket för, det var ju det här med selector historien, men det behöver man ju inte använda. Nej, det finns ju inbyggt idag. Så att, och göra nätverksanrop också jättevanligt. Behöver vi inte heller, för det finns inbyggt i webbläsarna. Så att jQuery har lite spelat ut sin roll. Sen kom då ramverken för att hjälpa till med det här som du sa, att struktur och börja bygga komponenter och sådär. Och Angular var kanske det första ramverket ut så tätt följt av React, Facebooks. Då har vi ju Angular som är Google, React som är Facebook, om vi ska se det. De är väl open source eller någorlunda i och för sig. Som hjälpte till och ge den här strukturen. Och nu skulle man kunna hävda att nu har vi börjat nästan gå varvet runt. Att vi kan för att utvecklingen på JavaScript-sidan har gått så snabbt de senaste 5 åren att man har börjat komma ifatt att vi får in saker i standarden som man förr var tvungen att ha ett ramverk att göra. Mm. Och det finns ju fler än de här såklart. Oh ja, jättemånga fler. vi har Svelte, vi har Vue, vi har Polymer med sina lit-komponenter och så har vi något som heter WebAssembly där som vi kommer återkomma till också så småningom. Så det finns massvis. Jag har idag Redux ovanpå React. Kommer vi att prata någonting om det här då? Nej, inte jättemycket. Mm. Men vår förhoppning är ju att i och med att vi tar in de här standarderna, vi jobbar med JavaScript-standarderna som är influerade av allt det vi ser runt oss, så upplever vi att när våra studenter efter den här kursen sen går vidare och till exempel vill skriva något i React eller i Svelte eller i Vue, så är inte steget så långt. Man känner igen sig. Det är bara det att de har kapslat in. Det är ett samma tänk. Man jobbar med komponenter här också. Mm. I många fall så kan vi återanvända de här komponenterna. Alltså jag tror att Svelte till exempel använder webbkomponenter rakt av. Mm. Om man tittar på det. Så det är egentligen bara en liten abstraktion ovanpå webbkomponenter. Medan kanske de Angular och de här ramverken kanske har lite högre abstraktionsnivå för att de kom till i en annan tid. Men tanken är att efter kursen ska det inte vara någon större steg att gå dit. Mm. Det är i alla fall vår förhoppning. Mm.